Välkomna tillbaka från rasten. Nu ska vi hoppa in i reglering och titta på reglermålet för projekt 1. Vi har tittat på samband mellan aktuatorer och sensorer och samband mellan sensorer inbördes. Till exempel så har vi tittat på vad händer från luftmassflöde in till trycket här inne. Och vi har också tittat på vad händer när vi rycker i trottelplattan. Och vi har även tittat på vad är sambandet mellan trycket och momentet ut här. Momentet har vi ingen sensor för när vi är ute och kör fordonet. Men när vi testar motorn i ett labb så sätter vi dit en momentsensor som mäter momentet ut. Så att vi då kan bygga upp samband mellan den sensorn och den här sensorn. Vi har också på en motor två stycken lambda-sensorer där den här används för reglering. Och lambda-sensorn efter katalysatorn måste sitta där för att diagnostisera katalysatorn. Och när den väl sitter där för diagnos så kan vi också använda den för reglering för att förbättra utsläppen ytterligare. Katalysatorn är till för att sänka utsläppen av motorn. Den här lambda-sensorn som vi kommer att jobba med är en diskret lambda-sensor som ni ska reglera med. Det blir lite speciell reglerutseende som ni kommer att se när ni jobbar med projekten. Och diskret sensor innebär relä-sensor som bara talar om lambda är större än 1 eller om lambda är mindre än 1. Det här är då hur den ser ut i genomskärning. Och här är hur den diskreta sensorn växlar mellan mager och fet. Och när det är fett då är spänningen hög och när det är magert så är spänningen låg. I lambda-systemstolkningen så ska vi lägga in i modellen en tolkning och säga att om den är mindre än ett visst värde här, då är det magert. Och om den är större än ett visst värde, då är det fett. Så att med hjälp av tröskling i styrsystemet så kan vi då signalbehandla och skapa en snygg signal som varierar mellan plus 1 och minus 1. Och om vi skulle landa mitt på här så säger vi att lambda är exakt 1. En liten utvidgning, det är att man har gjort experiment och tittat på om vi styr och väljer en viss switchpunkt. Vi skulle kunna välja 400 millivolt, 500 millivolt eller 600 millivolt som switchpunkt. Då har man sett att om vi väljer 600 millivolt som switchpunkt och som vår referensvärde som vi vill styra switchningen emot så får vi lägst utsläpp. Man vet inte riktigt alla detaljer om varför det blir bäst när vi lägger den här. Väljer vi högre så blir det sämre, men lägger vi den här så blir det bättre. Några indikationer har varit katalysatorn samverkar med sensorn. När vi gjort signaltolkningen så kan vi då se det så här att sensorns utsignal var 0,6, det vi siktade på. Den är 1 volt om vi ligger här uppe och den är 0 volt om vi ligger här nere. Men med signalkonditionering så kan vi då ställa om signalen att den växlar mellan 1 och minus 1. Och vi kan säga att 1 är om den är magert och minus 1 om det är fett. Nu har vi då sett lambda-sensorn, det är den sensorn som är här, och när vi ska titta på motorreglering så kommer vi att dela upp det i tre stycken loopar. Vi har en reglerloop här som är luftbränslereglering där vi väsentligen reglerar bränsleinjektorn så att vi ska få rätt lambda. Sedan har vi luftstyrning som är väsentligen gaspedalstyrning där vi styr trottelvinkel baserat på vilken luft vi har begärt, och den här luften som vi har begärt är kopplat till vad vi har begärt för moment. Sen har vi en tredje loop här nere som är tändningsinställningen, och där finns det en knacksensor, och den knacksensorn detekterar knack och skickar iväg information om att nu har vi detekterat knack så att nu måste du skydda motorn. Då justerar man tändningen så att tändningen ställs in och tänds senare och skyddar motorn. Och det var det vi såg på momentkurvan, att när vi skyddar motorn så får vi inte riktigt lika hög effektivitet utan momentkurvan böjer av. Och den här delen här är den delen som försöker träffa optimal tändning. Så att det här är effektivitetsdel, det här är motorskyddsdel. Och på luftbränsle så har vi också framkoppling och återkoppling i kombination för att nå det bästa möjliga lambda-beteendet. Vi har två huvudloopar för alla bensinmotorer. Vi har en luftbränsleregleringsloop där man reglerar väsentligen katalysatorn, och sedan så har vi en tändningsregleringsloop där vi reglerar effektivitet och bränsleförbrukning. Dessutom har vi en momentloop som är förarens begäran via gaspedal som styr luftmassa in i cylindern. Det här är en loop som är
en öppen styrning. De här har sluten loop-reglering. Dels därför att emissionerna är otroligt viktiga. Och motorskyddet är också viktigt. Medans vad gaspedalen kopplar till utmomentet, där finns det ingen momentsensor. Och där klarar vi oss undan med öppen styrning eller ren framkoppling. Det ser vi koppla fram från gaspedalen över till luftmassa in och så blir det det moment det blir. Jag kommer att prata mer om det lite senare. Nu ska vi titta på luftbränslereglering och vi ska titta på emissionerna. Reglermålet som vi har, det är då emissioner ut från motorn. Det här är den perfekta förbränningen där vi har ett kolväte och så har vi luft där vi blandar med ett visst förhållande. Så att i varje kolvätemolekyl ger vi så här många syrligare molekyler och sen så får vi med oss kväve. Och ut, om det har varit perfekt blandning, så kan vi få bara koldioxid och vatten. Men det bildas även oförbrända kväveoxider, NO, NO2, brukar slås samman och kallas för NOx, NOx. Och sedan så har vi kolmonoxid som bildas, som är det att bränslet har inte fullständigt oxiderat, utan vi har gått halvvägs genom den här reaktionen och inte fullständigt oxiderar hela vägen ut till CO2. Och vi får också oförbrända kolväten. Nu så sätter vi in en mätare som mäter gaserna ut här, antingen där eller där, men det är obehandlade gaser. Och vi tittar på hur de påverkar de här kolmonoxiden, kolvätet och NO, det vill säga kväveoxiderna. Och vi tittar på sambandet mellan lambda och utsläppen. Det här är ett sätt att visa att trots att vi inte har en kolmonoxidsensor eller kolvätesensor eller NOx-sensor, så kan lambdasensorn ge en bild av vad har vi för emissioner här. Här har vi då hur emissionerna varierar för en varvtal och lastpunkt, men där vi har svept med lambda. Och då ser vi att går vi för magert här ute så har vi låga kolmonoxidutsläpp, men går vi ut och gör bränsleupprikning så får vi ökade utsläpp av kolmonoxid. Anledningen att det sticker upp här, det kan vi förstå från förbränningsreaktionen, för att när vi fetar upp motorn så får vi inte tillräckligt mycket syre för att fullständigt kunna oxidera det, och därför så sticker kolmonoxiden i höjden. Samma sak sker på kolvätena, att när vi kör bränsleupprikning så kommer ut mycket mera kolväten därför att vi kan inte oxidera dem. Sen ser vi på kolvätet här att kolvätet börjar på att sticka upp igen på andra sidan. Och det här kommer ifrån att vi får förbränningsinstabiliteter. Vi får magergränsen här vid cirka 30% för just den här motorn. Då dör motorn av att bli för magert. Tänk er grillanalogin, att vi har inte haft på tillräckligt mycket tändvätska på grillen. Då kan vi inte hålla liv i motorn. Trots att vi tänder, vi får igång den, men vi håller inte liv i den. Medan som vi då går på så får vi bättre och bättre förbränning. Och sedan om vi doppar på för mycket så börjar den på att ge alldeles för mycket kolväten å andra sidan. Därför att det finns inte syret som kan göra om bränslet till vatten och till koldioxid. NO, ser vi här, den kopplar inte lika lätt till förbränningsekvationen, utan NO kopplas till temperatur, och den varmaste temperaturen i förbränningskammaren får vi här uppe vid runt lambda lika med 1. Och det är en kombination av hög temperatur och av att vi har tillgång på syre så att NO kan bildas. När vi kommer in på mera feta sidan här så är det konkurrens om syret. De här vill ha syremolekyler så att de gör att kvävet inte får tillgång till syremolekyler för att bilda NO. Det är därför den sjunker här, och sedan när vi kommer upp här så sjunker den därför att temperaturen sjunker efter förbränningen. Och temperaturen sjunker även på den här sidan därför att med bränsleupprikning så kyler vi förbränningskammaren. Vi stoppar in mer och mer bränsle, och den bränslemassan dels ger en avkylningseffekt när den dunstar, och så ger den även en extra massa som måste värmas upp, som inte kan omvandlas till fullständigt förbränd. Nu har vi tittat på emissionerna här, och nu ska vi titta på emissionerna här och vi ska relatera dem till vad händer med emissionerna som funktion av lambda återigen. De som ni såg på förra bilden är de streckade, så att streckade är före och heldraget är efter. Och här ser ni vad som händer i katalysatorn, och det ser vi att om vi väljer att styra lambda så att lambda hamnar på 1, så ser vi att vi kan reducera kväveoxiderna, vi kan reducera kolmonoxiden och vi kan reducera kolvätena. Och just om vi träffar lambda lika med 1,
så får vi lägst utsläpp. Och det här är motivet till då att varför det funkar med den relä-sensor som vi kan reglera mot det här. Och det här är reglermålet varför jag pratat om lambda så mycket i termer av luftbränslereglering. Vi ser också att kvävet sticker iväg och vi ser att de andra sticker iväg när vi lämnar dem. Så att vi har det här som ett hårt reglermål och det är väldigt snävt. Och kombinationen av att vi har det här tajta kravet på lambda och att det finns modellosäkerheter gör att det blir nödvändigt att sätta dit en återkopplad loop. Och det här var innovationen som kom 1976 där Volvo tillsammans med Bosch demonstrerade att man kan ha en trevägskatalysator och en lambdasensor och reglera systemet och få ner utsläppen. Och sedan så 1981 så blev det lagkrav på det i Kalifornien och sen har det rullat ut och till Europa så kom det 1988. 1988 så var det bara möjlighet att få skattereduktion medan 1989 så blev det ett verkligt krav. Så om man köpte en lite renare bil 1988 så fick man lite reducerat pris på den att man fick skattesubvention men 1989 så var det lagkrav på att alla bilar måste ha den här lambdasensorn och den här trevägskatalysatorn. Anledningen till att det heter trevägskatalysator är att den renar de här tre emissionerna samtidigt. Det har funnits rena oxiderande katalysatorer och det har funnits reducerande katalysatorer tidigare som har kunnat ge sig på NOXen. Men trevägskatalysatorn tar alla tre samtidigt och anledningen till att det blir låga emissioner här det är att vi just har förutsättningar för att skapa bara koldioxid och vatten om lambda hamnar på exakt ett här. Så trevägskatalysatorn reducerar de här tre samtidigt med hög effektivitet och införandet av trevägskatalysatorn var också införandet av modern reglerteknik i fordon. När vi kommer till luftbränslereglering så har vi två saker. Det ena är att vi måste få en förbränningsbar blandning. Vi får inte gå i mager gränsen och på likadant sätt så finns det på andra sidan en fet gräns när vi stoppar in för mycket bränsle. Så att vi kyler för mycket och inte håller igång förbränningen i förbränningskammaren. Sedan delmål, att reglera lambda till 1 för emissionsrening, det är det absolut viktigaste och det ni ska göra i projektet är att utveckla en regulator för den här nya motorn som vi har. Sedan kan man reglera mot lambda större än 1, det ger högre bränsleeffektivitet och så kan vi reglera mot lambda mindre än 1 som är till för motorskydd. Lambda större än 1 brukar ibland kallas för magermotorer eller lean burn engines. Men då måste man ta till speciella katalysatorer. Då funkar inte trevägskatalysatorn så att då måste vi ta dit och sätta dit en katalysator som kan fånga kväveoxiderna. Och strategierna som jag har är att föraren styr spjällvink. Man skulle kunna också tänka sig att föraren styr bränslemängd. Det har undersökts av olika forskare. Och föraren styr luftmängd så att föraren styr spjällvinkel. Så var det på de traditionella motorerna. Men nu så styr vi med styrsystemet mera luftmängd och sedan så styr styrsystemet alfa och bränsleinjektion tillsammans. Lambdaregleringen. Vi har hårt krav och modell och säkerhet att prata om det gör att det är nödvändigt med återkoppling. Och vi har återkoppling från den diskreta sensorn eftersom den är den billigaste. Man brukar säga att fordonsbranschen är väldigt kostnadsmedveten. Behöver vi inte en viss sensor så ska vi klara oss utan den och vi väljer den billigaste sensorn som löser uppgiften. Sen har vi en tidsfördröjning i systemet som ni vet om och den här tidsfördröjningen gör att vi måste också kompensera under transienter så att vi har framkoppling att när en transient sker så behöver vi framkopplingen för att hitta rätt i lambda. Och transient så är framkoppling för insugssensorer, pedalrörelse och varvtal. Och det kallas så för speed density. Vi skulle också kunna titta på att använda massflödessensorn. Men systemet är stort med återkoppling och framkoppling kan ses i det här blockschemat. Där vi har motorn här med cylinder och sedan så har vi transportfördröjning och sedan så har vi vår switchade sensor här. Och sedan så återkopplar vi spänningen från den switchade sensorn och tar då 0,6 volten från referensvärdet. Vi signaltolkar den mot de här referensvärdet så att vi får en snygg signal som växlar mellan minus 1 och plus 1. Och där får vi då bilda vårt fel, vårt reglerfel. Är det precis 0 då är det inget reglerfel och är det
större så är det ett reglerfel och så är det mindre så är det ett reglerfel som går. Sedan så har vi då en I-regulator eller PI-regulator som vi justerar den här injektionen med. Och vi använder här framkopplingen. Framkopplingen kommer in där vi räknar ut ett nominellt bränsleflöde, det vi vill ha. Och sedan, i och med att vi reglerar ett lambda som är en kvot, så är det bättre att reglera med en multiplikation. Så att vi har det nominella som vi räknat ut. Och det nominella kommer in här. Och så multiplicerar vi det med en bränslefaktor. Så att vi får det önskade bränslet som ska gå till cylindern. Och den här justeringen som vi gör, den gör vi så att den centreras runt 1. Och justeringen som vi får från PI-regulatorn lägger vi till additivt här. Och den här konstruktionen gör att om allting funkar bra så behöver vi inte göra någon förändring. Utan då är den nominella beräkningen som vi har fått fram här bra. Medans om motorn slits eller vi har sommar-vinterbränsle eller någonting skiljer i bränslet. Då behöver vi göra en justering och då går det här deltat in och börjar påverka. Så att produkt här är till för att fixa att vi reglerar en kvot. Vi reglerar i lambda som är en kvot. Därför så blir det bättre att justera då bränsleinsprutningen baserat på en nominell del med en multiplikativ justering. Och den här multiplikativa justeringen centrerar vi runt 1 så att vi gissar från början när vi startar regulatorn att det är bra. Och sedan påbörjar vi justeringarna med lambda-regulatorn baserat på vad vi har sett. Så att då har vi ett defaultvärde som bör funka relativt okej. Okay. Jag kan säga att vi träffar ungefär inom 5% med den nominella. Men för att verkligen hitta rätt och få katalysatorn att funka optimalt så behöver vi ha den här justeringen. Men det här räcker till att starta motorn och få igång den. Men när vi har fått igång motorn så behöver vi ha det här för att trevägskatalysatorn ska funka optimalt. I bilderna som vi kommer se här så har vi då till exempel en I-regulator. Vi kan också ha en PI-regulator där vi justerar värdet baserat på vilket reglerfel vi har haft här nere. Så att här kan ni följa från lambda-sensor in, spänningen 0,6 volt, relä till regulator, centreringen runt aktion på 1 och sedan det nominella bränsleflödet. Sedan så har vi då räknat ut det riktiga flödet där. Det som kommer ut här, den här produkten. Och så går det in till cylinder. Och här så får vi då lambda C. Och så har vi transportfördröjning. Så har vi lambda before catalyst. Och det där egosensor, det är exhaust gas oxygen sensor. Återkopplad lambda-reglering är att lambda ska vara 1 stationärt. Det ska inte vara något stationärt fel. Och en liten fråga till er då, som lyssnar. Vilken är den enklaste regulatorn som uppfyller att vi inte ska ha något stationärt fel? Fundera lite grann på den. Normala svaret när jag föreläser är att PI-regulator tar man som den enklaste, men den absolut enklaste är faktiskt I-regulator. Och ett ren integrerande regulator så har vi ingen PI-del och det är den absolut enklaste som uppfyller det här kravet. Och vi ska titta då på vad händer med en I-regulator. Man kan analysera det med verktyg från reglerteorin som beskrivande funktion. Eller så kommer vi att då ha den en förenklad grafisk lösning. Eller så kan man köra simulering som vi har gjort här. Här har vi lambda-sensorns tolkade utsignal som switchar från plus 1 ner till minus 1, plus 1, minus 1, plus 1. Och 0 här är att den är på lambda, men den träffar i princip aldrig lambda exakt 1 i och med att det är en matematisk nollmängd. Det är bara ett enda värde medan lambda större än 1 och lambda mindre än 1 här. Och styrsystemet reagerar på så sätt att när vi ligger här uppe på plusset så är det magert. Då behöver vi öka bränsleinjektionen och då med I-delen så rampas bränslet upp. I och med att lambda-sonden här då och den tolkade delen här är en ren konstant. Integralen av en ren konstant blir en ramp. Och det är den rampen som ni ser här. Sedan får vi ramp ner när vi har växlat om till minus 1. Så KI använder vi här för att tuna hur långt ska vi slå. Hur långt ska vi hinna med den här integralen. Så att integralen integrerar upp sig som en funktion då av hur länge den har varit innan switchpunkten. Och KI styr här hur långt upp vi ska gå i bränslemängd. Lambda in till cylindern. Det är, lambda är omvänt proportionellt mot insprutat bränsle. Så att vi
När bränslemängden går upp så går lambda ner. Och när bränslemängden går ner så går lambda upp. Och det här är då lambda som vi ser in i cylindern som följer insprutat bränsle. Men det som händer då för motorn här, det är att när det har varit i motorn så tar det en stund innan det har tagit sig ut till lambda-sensorn. Så att vi har en tidsfördröjning tau d här från det att det som hände i motorn har kommit ut till avgasgrenröret och vi kan reagera. Så att här har motorn passerat lambda lika med 1, men det ser vi inte förrän en tidsfördröjning senare. Och vid den här tidsfördröjningen senare så ser vi hur lambda-sensorn reagerar genom att switcha över. Och nästa då så går vi ner och den här vändningen kommer en tidsfördröjning senare. Och sen nästa switchpunkt är då, kommer från att motorn passerade den här punkten. Men vi kan först switcha när lambda-sensorn har sett att det faktiskt har blivit magert. Den här tidsfördröjningen då är det som kommer att orsaka en självsvängningstid. Det kan man då se från reglerteorin att om vi sätter in ett relä i återkopplingsloopen så kommer vi att få en självsvängning som kopplat till dynamiken. Och i det här fallet så är dynamiken den här tidsfördröjningen som då är en av de begränsande faktorerna för hur snabbt vi kan reglera. Och här har vi då självsvängningstiden för den här är 4 tau d. Och det kan jag räkna här ur det här diagrammet. Att vi börjar på en tidsfördröjning, en till och den fjärde så är vi uppe tillbaka. Det här var en i-del. Vi kan få den lite bättre genom att vi sätter dit en p-del. Så här har vi p-regulator och vi ser samma sak. Lambda-sonden switchar och när det är magert då rampar vi upp bränslet. Och när det växlat över fett så rampar vi ner bränslet. Men när lambda-sensorn switchar här, det vill säga lambda-sonden switchar från minus 1 till plus 1. Här till här, då kan vi få systemet att hoppa genom att tuna den här regulatorn så att vi sätter dit en p-del så att när lambda gör hoppet då kommer styrsignalen ut, det vill säga bränslesignalen att hoppa. Om vi väljer kp enligt den här tuningregeln så kan vi få den att hoppa precis in till mitten. Ki styr hur långt ut vi integrerar oss tillsammans med tidsfördröjning, så ki gånger tidsfördröjningen här talar om hur länge vi integrerar den här konstanten. Det är en konstant 1. Integral och konstant 1 över en tidsfördröjning ger höjden på den. Och totala höjden av det här är ki gånger den. Sedan så väljer vi då kp. Du ser här en halv td. Och td ki kan ni förstå ur den här. Men halvan här, var kommer den ifrån? Jo, den kommer ifrån att för att skapa den här signalen som ska hoppa tillbaka precis till mitten så ser vi att när lambda-sonden slår så slår den från minus 1 upp till plus 1. I och med att den slår två enheter och matchar vi det då med en halv så kommer vi att kunna få det här hoppet att precis matcha det som den här integralen hade uppnått. Och så kan vi då få det här signalutseendet och den här har då dubbelt så hög frekvens, det vill säga hälften så stor periodtid. Så det här är fördelen med PI-regulator. De här var simuleringar, men hur ser det ut i verkligheten? Det här är experiment i motorlabbet där ni känner igen I-regulator, PI-regulator. Och ni känner igen huvuddragen, här är vi ramper upp och ner, men det är lite brus och motorn arbetar inte helt jämnt, så att därför så är inte ramperna perfekta, men ni ser ramperna tydligt. Här uppe så ser ni samma sak, det är högre frekvens. Men när de här experimenten kördes, det var med ett X-jobb, då hade vi inte tagit fram den här tuningregeln som ni ser här, utan KP är för litet. Därför så hoppar den inte så långt tillbaka som den ska. Så att här kan vi förbättra tuningen, men ni ser ändå karaktäristiken på signalerna. Det här är återkopplingen. Återkopplingen körs med dels en ren I-regulator och en PI-regulator och sedan så för att få det bra så behöver vi också ha framkoppling från det som händer på luftsidan. Och hur gör vi då den framkopplingen? Det vi gör egentligen med framkopplingen är att vi försöker ta reda på hur mycket luft är det som går in. Och när vi har räknat ut den mängden luft som går in så använder vi oss av det stökiometriska luftbränsleförhållande plus möjligtvis ett referensvärde på lambda. Oftast så är referensvärdet på lambda lika med 1. Så att från det stökiometriska så vet vi då hur mycket massa bränsle ska vi spruta in.
Nu vill vi veta luften som går in i cylindern, men vi har ingen sensor som sitter här. Så att den sensor som är närmast är luftmassflödessensorn vid trotteln. Och den skulle man kunna tänkas använda sig av. Och den användes när man hade centralinsprutning. Centralinsprutning innebär att man sprutar in bränslet på trotteln. Och sedan så transporteras bränslet och finfördelades insugningsröret innan det kom in till cylindern. Så att det efterliknade en förgasare. Där i förgasaren så släpptes bränslet in också här. Fördelen med det var då tidigare att det var bara en injektor. Nu har man flyttat sig så att man har bränsleinjektion i portarna eller direktinsprutning här inne. Då behöver man ha en injektor på varje cylinder. Så att det blir lite dyrare. Men man vinner så pass mycket i precision så att man har sett att det är värt den extra kostnaden att sätta dit 4 stycken injektorer istället för en injektor. Vi vill ju ha tagit den luftmassan som går in här. Och den sensorn gav inte, och ni vet från fyllnads- och tömningsdynamiken att under transienter, så om vi har en ökande transient så fyller vi på med mer luft här än vad som går in i cylindern. Och likadant när vi går in stängande transient så tömmer vi genom att det går mer massa luft här än vad det gör här. Så att under transienter så är den där inte optimal, och då behöver vi göra något annat, och då använder man den här fyllnadsgraden som ni redan har modellerat nu. Där vi använder fyllnadsgraden tillsammans med dess definition för att räkna ut hur mycket luft är det som går in till motorn. Och ni har beräknat hur mycket luft som går in till motorn, så att det här är M-prick AC. Och här har vi då multiplikationen med stöckiometriska förhållandet och möjligtvis ett lambda-referensvärde om vi inte ska köra lambda lika med 1. Så nästa bild så ska vi titta på när vi reglerar med den här och vad som händer med lambda. Och nästa bild därefter så ska vi titta på vad händer när vi kör med den här. Så vi kunde inte mäta MAC, men här har vi då en transient där vi har stampat på gasen. Och då har vi fått luftruschen in till cylindern. Och här har vi då luftflödet som går in till cylindern. Så att om vi använder massflödet förbi trotten så får vi den spiken i luften. Och det kommer då att generera att vi överkompenserar. Och vi får för mycket bränsle så att lambda sjunker. Så att problemen är på grund av att vi inte använder rätt flöde här. Men om vi använder speed density-principen som kommer att komma om 2 bilder egentligen. Så kommer vi att se att det blir mycket bättre. Motivet är, varför räcker det inte med återkoppling? Här är ett experiment där vi har kört ett trottelsteg och vi kör enbart återkoppling. Återkoppling kan bara reagera på lambdat som vi har. Och det som då händer när vi trampar på gasen, det är att vi noterar, oj, nu är det magert. Mera bränsle, det är magert, mera bränsle. Och till slut när vi väl har kommit upp hit så har det hämtat igen sig. Och då kommer den tillbaka och här ser vi den transienten som vi har fått i lambda. Och vi ser att den är väldigt långt utanför 1,03 som är lambdafönstret. Så att vi lyckas inte hålla oss inom lambdafönstret, utan det här genererar väldigt mycket extra emissioner. Och vi passerar också magergränsen, så att motorn dör faktiskt här. När vi stampar på gasen här så får vi då att det kommer först en liten skjuts av att pumparbetet minskar, men sen får vi inte något extra bränsle. Så att motorn dör här och motorn är död över tills vi kommer ner tillbaka. Här börjar motorn tända igen och så kommer vi upp tillbaka. Så att det här har varit väldigt skadligt för utsläppen. Här kommer det ut oförbrända kolväten när motorn har dött. Och här är det mycket kväveoxider. Ja, sen är vi tillbaka så är det okej. Okay. Om vi nu sätter dit framkoppling så tittar vi på det här. Och då ser vi hur vi minskar den här piken signifikant, så att vi kommer ner och ligger väldigt nära lambda lika med 1. Det som är kvar att ta hänsyn till i det här fallet är att motorn har bränsledynamik, bränslepulsdynamik, och den är inte kompenserad för ännu, utan den ska vi ta på nästa föreläsning som vi har på torsdag 10:00. Och med det så har vi gått igenom en repetition av hur termodynamiken kommer in, hur vi använder termodynamiken för att få fram en momentmodell där vi har det indikerade bruttoarbetet som kommer direkt ifrån termodynamiken. Och sedan så har vi pumparbetet som också kommer från termodynamik. Det är PV-area-beräkningar. Och sen kopplar vi på motorfriktionen. Och ni vet också om nu att det finns en tändningseffektivitet som påverkas när vi skyddar motorn mot knack. Och sen har ni också tittat på musseldiagrammet och ni ska
i projektet mäta upp en sån prestandamapp för motorn och presentera den. Och så har vi sett här reglermålet för projektet. Och reglermålet är kopplat till utsläpp och det manifesteras som att ni ska reglera motorn till lambda lika med 1. Och ert uppdrag är att bygga dels en virtuell motor som kan köra en körcykel och bygga en regulator för den motorn för att reglera lambda till lambda lika med 1 och testa den regulatorn mot lagstiftade gränsvärden för utsläpp. Jag hoppas att det ska bli en fantastiskt rolig projektuppgift att göra där ni jobbar med riktiga mätdata för att bygga modellerna och har också ett reglermål som är viktigt från ett samhälleligt perspektiv. Nu hoppas jag att ni är redo för att träffa mig i Zoom-rummet klockan 10, där jag kommer att sitta och vänta. Så tills dess, hej då!